Men ja. Så ja. De har. Har du inte 1000 rullar i husbilen? Du brukar ha hur mycket rullar som helst. Alltså jag brukar ha det, men om någon har klänning så har jag glömt det på. Elmin, Elmin, här, här. Ja, men det gör jag varje lopp. Ja. Det var vi som var snygga. Ja, det måste vara det. Han bara, ser ni mig? Säger han. Tänk om ni skulle missa att han sprang på. Men. Jag tror Elmin är trött i huvudet idag. Ja. Ja, men han är ju så jävla söt. Bra.